Galna Arena Fans, denna magiska kväll då idolerna bjöd på rock. Och Luleå bjöd på en helt fantastisk publik. Men på vår auditionturné i våras besökte vi ju även Karlstad. Och nu är det dags att göra ett återbesök där vi hoppas att även värmlänningarna är redo för fest. Idol 2010 fortsätter!